Mest troligt programledare för Mello. Danny. Ja, Danny tar vi bort för han har redan gjort det. Ja, jag skulle ju säga Danny, men han har ju redan gjort det. Danny? Han har varit det. Yes, jag vet. Ja, han har gjort det. Det har han redan gjort. Men jag tror Danny. Danny. Jag tror faktiskt Danny. Okej, okay, om vi inte tar Danny då. Men jag är inte nöjd med Danny sitt bilde. Ja, det är inte bra. Nej, han ser ut som it-klon. Nej, men det känns som att han har den. Det är nog faktiskt jag, för jag är så jävla bra på det. Alltså han har ju en programledar-aura. Ah, ja, jag kan nog plocka fram det.